mössa så jag passar in. Lite synd att förstöra den nya installation som ett byggföretag levererade där borta på bänken, men det får väl vi acceptera. Det här med kultur är ju någonting rätt fascinerande, därför att som tekniker kan jag ju tycka att det där att förmå att kommunicera med känslor istället för med sakargument är någonting som vi kanske borde lära oss. Just det där att öppna sinnena, som ju väldigt ofta man gör när man är i ett sånt här hus. Det är väl lite i den andan vi nu ska öppna golvet. Så det var ju inte första spadtag utan första släggslag uppenbarligen. Det ger också mig lite problem. För jag hade ju skrivit en limrik. Och den byggde minsann inte på släggor. Så och improvisation, det passar inte mig. Det får väl vara andra kulturskapare som klarar av det. Men jag får i alla fall ta och säga den här lilla limriken. Visionen om ett modernt kulturhus. Där människans värld står i förklarat ljus. Av böcker, teaterpjäser och konst vi ser och läser. Nästa steg, det är att lyfta en skovel med grus. Så nu ska vi försöka gemensamt här och göra detta. Men det blir inte, utan vi ska väl spräcka en skiva eller vad det nu blir. Men det är väl lika bra att vi tar varsina grejer här. Form av en slägga och en huggmejsel. Jag ber också att få läsa texten på släggan. Warning, always use safety gloves. Det var skyddsglasögon vi skulle ha, inte hjälmar. Om det går att dra ner. Kan dra ner. Jag tycker inte att det är en bra bild för bygget att börja i blindo. Så ska vi ta och hjälpas åt här. Jag vet inte riktigt var man börjar. Det är ju bara en kvadratmeter det här, utan det finns något lite till. Vad sa du, det var 40 000 eller vad var det? 13 000 kvadratmeter, men det här får man väl ta som symbol. Vi ska ju faktiskt ta bort de här ramperna och göra kulturhuset mer tillgängligt. Och då måste en del av det här golvet och läggas tillbaka här. Ja. Jag vet inte om jag gillar bilden att politiken är destruktiv. Nej, det är konstruktivt. Du ska bygga någonting bättre. Ja, jag måste göra om entrén. Vi ska ju egentligen göra den här entrén då väldigt mycket högre och tillgängligare. Vi har med